Anledningen till att romerna samlas här är den tragiska olycka i centrala Klippan för knappt 2 veckor sedan, då en 18-årig romsk man omkom. Nu samlas romer från runt om Europa på Gåsebäcks industriområde i Helsingborg för att vara med på den unge mannens begravning. Men innan begravningen kan äga rum så är det mycket som ska göras. Och de håller på där och ordnar den där begravningen. Och det tar lite tid och eventuellt sa de nästa vecka på måndag blir det färdigt. Eller tisdag. Och då kommer det många folk från Frankrike, Tyskland, Belgien, Holland. Kommer många folk här. Hur kommer det sig att ni samlas så mycket tidigare än vad begravningen kommer vara? Ja, det... Vad ska man säga? Alltså, i vår tradition, det är så. Problemet som inträffade är att romerna inte har fått något tillstånd att ställa sina husvagnar på platsen. De hade ringt kommunen, men de visste inte riktigt vad de skulle säga. Men nu så har kommunen haft krismöte tillsammans med polisen för att reda ut frågan. Att de har tillstånd att vistas och vara på parkeringsplatsen till och med tisdag klockan 12. Om någon annan ställer sig och parkerar 10 husvagnar också, är det så lätt att få tillstånd då? Nej, det är det ju inte. Alltså det är ju lite motsägelsefullt detta, det får vi ju erkänna. För att en parkeringsplats är en parkeringsplats och vill man bo med husvagn så ska man ju inte bo på en parkeringsplats, det är ju inte meningen. Sen tyckte vi kanske också att det var lite speciellt i det här fallet. Det handlar ju om den här begravningen och de har åkt jättelångt. Vi tyckte väl att det fanns humanitära skäl för att kanske tänja lite grann på reglementet, så kan jag tycka det.